Nästa startande har tid 16.38. Då ber vi att Mina Lilja håller sig för det.
attacker som har Högberg med Astoria. Och jag vet att du med familj nu är på väg till Danmark. Jag tror vi är väldigt överens hela Hästsverige att vi önskar dig ett jättemega lycka till. Och kör försiktigt.